när folk, de tror ju inte att jag är så gammal som jag är helt. De blir chockade och tror att jag är på någonting på 50. Och då säger jag, men det är för att jag använder frekvensapparater och sånt. Triomed och Aquaton och så strukturerad vatten. Jag använder grejer för att må bra. Och det är väl därför jag är så pigg. Och jag ska minst bli 120. Frekvensmedicin, det är maskiner som kan prata kroppens språk. Samma frekvenser som kroppen strålar ut. Jag var ju hos ögonläkaren och då hade jag nästan jättehögt, typ närmare 30. Och det var högt och hon frågade ju då om jag hade någon i släkten som hade gula fläckar eller någonting sånt där. Nej, det vet jag inte, så jag. Och så människan mer energetisk och informationsstruktur än fysisk. Så därför att mer effektiv behandling idag blir med precis med sådana möjligheter som behandlar på kvantnivå, på informationsnivå, energetisk nivå. Så var det bra, så jag kom dit om ett halvår igen. Och då var trycket mycket bättre. Och då hade jag jobbat med triomeden. Och som sagt, jag tänker aldrig på sjukdomar. Utan jag vet, jag har bara lagt på ögat det program 2 som spelar in och lämnar tillbaka. Och det är det som är så, det är unikt. Just det programmet. Alla organ, alla cellerna, allt i kroppen har också sina vibrationer. Och så fort man ändras fysiologiska egenskaper eller funktioner så ändras också vibrationer. Och då är det mycket lättare att komma med sådana möjligheter, med sådana apparat som kan korrigera dessa vibrationer och i sin tur vibrationer återställa funktioner. Så. Jag har ju fortsatt sådär. Och sen så frågade jag henne för ett år sedan, hur ser det ut egentligen? Och så jag fattar ingenting. Perfekt tryck. Och den här kratern har inte ändrats en millimeter. Ja, allting är bra. Jag förstår ingenting, säger hon. Det ser bra ut. Alltså, det är ingen som tror på mig när jag säger 23. Och ingen som tror på mig när jag säger 69. Nej, så gammal kan det inte vara, säger hon. Ja, det är väl någonstans däremellan, säger jag.